välkomna. Det är över en månad sedan vi sågs, så det har ju hunnit hända en hel del. Ja, bland annat har budgetminister Rolf Wirtén presenterat årets nådiga lunta. Ja, budgetminister Rolf Wirtén, svenska folket kommer få det svårt i år, har jag förstått. Har du någon kort kommentar till det? Ja, vi har aldrig stuckit under stol. Det står ju som här sades i finansplanen detta, att det är en reallönesänkning på grund av det avtal som gäller. Men det har sedan den positiva konsekvensen att vi stärker vår konkurrenskraft, och då får vi de här andra goda... Ja, det var allt för den här gången. Glöm inte att skriva till oss. Här är adressen. Sånt i livet, Sveriges Television TV2, 10991 Stockholm. Eller ring på vår automatiska telefonsvarare 08 61 5390. Hej då.